Det var under en tillsynspermission i Stadsparken i Kalmar på onsdagen som en 32-årig fånge flydde från platsen till fots. Eh, jo, jag kan bekräfta att en klient från anstalten Kalmar vid 14-tiden idag har eh, avvikit under en eh, så kallad tillsynspermission. Mannen är enligt poliskällor till Kvällsposten Imad Al-Suray. Al-Suray sitter dömd för att ha knivmördat en man med en 22 cm lång kniv på en fest i Malmö 2011. Mordoffret, en 35-årig man, höggs i ryggen och avled fyra dagar senare på sjukhus. Båda männen har kopplingar till brödraskapet Wolfpack och Imad Al surey ska ha varit god vän till den tidigare mördade gängledaren. Al har tidigare fått en varning på anstalten för olämpligt beteende. Al bedöms inte vara farlig för allmänheten, enligt polisen.